Tjenare och välkomna allsammans till fredagsspecialen. Välkomna tillbaka. En vecka kvar återstår. En liten jävla vecka återstår innan det är sommarlov, vill jag på att säga. Innan det är jullov. Äntligen. Där det ska bli lite mer snö förhoppningsvis. Och julklappar och allt vad det kan vara. Och kalanka och sånt. Och sen är det nyår. Med pang och boom. Den här veckan har varit lugn. Vi har... Fick veta att alla var godkända på idrottsprovet. Woho, en flagga. Jag väntar spänt på lovet, nu blir det ju. Vi ska ha brandövning, brandutbildning kan man kalla det. Det är för nästa vecka på tisdag. Och elevråd. Och så har vi julshowen såklart som jag ska vara med i. Det blir spännande. Jag tänkte också ta en liten filmrecension till er. Här har vi då. En film som kallas för Battleship. Så ser den ut. Jag vet, det är dålig skärpa här. Den handlar om att de håller på att skicka ut signaler som vi har på Reddit. Och till sist så får de svar i form av 5 flygande projektiler som kommer mot jorden. Landar i Atlanten och Stilla havet. Och ja, flottan ger sig ut och har sina övningar och plötsligt så kommer de mitt i det där, blir instängda, jag ska inte säga för mycket. Det blir en kamp om överlevnad och ja, det blir en lott vem som får dra det största strået. Den är jättebra i alla fall, den får 4 av 50 ringar av mig. Mer har jag inte att säga just nu, nu ska vi gå och laga tacos till ikväll. Har det bara bra så är jag nöjd. Och jag får det så bra och ni får det så bra så är jag nöjd som sagt. Vi ses! Hej då!